Hur är det inför start? Det är bra. Har du varit och kollat? Ja, jag har varit och kollat på alla prov. Jag har varit. Det är tufft i ställningen där. Ja, han leder med 3 poäng. Är det rätt färgkombination på siffrorna? Men du får duga med det. Men du får visa varför du har haft en paus. Ja. Var det värt att ta en paus med hojen, va? Mm, det var det. Man har lite omprioriterat livet lite. Det här är Vilma. 3 månader. Hello. Ja, jag var ute i torsdags efter skolan gick alla prov, så det ser blött ut. Vill du beskriva dem? Ja, vi börjar med ett sandprov ovanför betongbackarna som är jävligt fint. Alltså, det kommer att gå fort och det ser riktigt kul ut. Det kommer nog passa mig, tror jag. Sen är det ett enduroprov som startar med lite backar och lite dra, långa raker och mycket fint. Sen kommer vi in i lite gräsgärden och lite geggigare partier. Sen avslutas det med lite skogsåka och rutter och så. Så det ser bra ut. Lördagsutflykt här med lång paus alltså. Ja, det är lite för långt ibland tycker jag. Men det beror på hur fort man åker på prov och transport. Så. Du har kört 2 varv nu då? Ja, det har gjort och det. Vissa ställen är jättefint och andra är mindre fint. Det börjar bli djup på ställen så det syns att folk har stött fast och grät. Jag har inte gjort det än, men det blir nog lätt slutet. Vi har en totalplacering här nu som kan ändras. Ja, jag var 5:a innan för jag tappade mycket i förra tävlingen. Men nu var 5:a totalt innan och det är bara några poäng upp så. Då Jävlarsson ligger 4. Försöka ta honom idag. Är det som att meka på VM ungefär? Ja, ungefär detsamma. Det är samma rutiner oavsett om det är SM eller VM. Så gör man ungefär likadant. Så det är med cyklarna. Försöker få dem lite rena idag nu så att det inte bekar igen i kylar och sånt där. Torkar på lera på gaffelbenen där nere. Och gaffeltätningarna ser ut på dagen. Så försöker hålla grejen i trim. Men nu är det ju lite skitigt idag så nu märks det lite. Nu är det lite att göra när de kommer. Trivs du? Ja, det är fint. Sitta ner och dra. Det är lite spårigt på sträcka 2 på ett ställe och 3 är spårigt. Det är du gillar bök? Ja, då går det inte så fort. Då hänger jag med bättre. Hur ligger du totalen? Jag har missat en tävling som jag tog över, så jag ligger 9 gör jag. Så här kommer du ta en placering på pallen? Jag hoppas, jag gjorde det där förra året. Jag får hoppas att det blir lika bra i år. Mm-hmm.
Berätta hur året ser det har varit. Ja, det har varit blandat. Det gick bra i början, eller första deltävlingen. Och så har jag fått bryta två för att det har gått sönder på motorcykeln. Du har vunnit en deltävling, va? Ja, tidigare Åsätra vann jag. Hur var känslan? Det var gött. Det gick riktigt bra då. Det flöt på fint. Och... så det känns bra. Hur mycket tränar du? Ja, det är då och då. Fysar 3 gånger i veckan kanske. När det passar. Då och då? Ja. Men nu innan i veckan har jag varit förkyld. Men det gick ju bra ändå idag. Du tror att du vinner? Ja. Hur har vår säsong varit? Det har varit jättebra. Det började väl inte så bra uppe i Östersund när jag var riktigt förkyld. Men sen har det flyttat på riktigt bra. Hur många SM-guld har du? Det här blir mitt fjärde. Sen har jag vunnit 2 RM sen tidigare. Du har varit utomlands och kört utomlands? Ja, det har jag varit. I år har jag satsat på VM-serien. Så jag har kört till Spanien och Portugal och ska till Frankrike här i första helgen i oktober. Sen har jag kört 6 days i Finland. Det var en liten speciell historia. Du var ensam till slut i laget. Ja, det kan man väl säga att det var. Men det blev min bästa placering hittills som 2 individuellt. Så det var jätteroligt att få slå fransiskorna. Dagens tävling då? Ja, de 2 första proverna var jättefina. Tredje har väl varit lite smackigt och där har blivit ett par vurper. Men överlag har det varit jättefint. Här har vi en svensk mästare framför oss. Du behövde inte köra för vinst? Nej, jag vann ju redan förra helgen så jag kunde ha tagit det lugnt idag, men jag försökte skotta jag kunde ändå. Sträcka 1 och 2 var jävligt fina, men 3:an var skitig som fan och spårigt. Och... men det var rätt så bra ändå. Det var tuff sträcka. Du körde 4 varv gånger 3 prov. Ja, precis. Det var inte, jag tror inte det var mer än någon timme körtid, så det var inte så jobbigt ändå för proven gick så pass fort. Men det var väldigt främt. När du började karriären körde du USM1, hur gick det då som bäst? Första året jag körde tror jag var 4 totalt i serien. Sen året efter det körde jag USM1 igen och då vann jag. Och sen nu förra året körde jag USM2 och vann jag och nu i år USM3. Du är värre än brorsan alltså? Ja, faktiskt. Du körde från den? Jag vet inte faktiskt, han var skadad jävligt länge nu. Sen har hon inte testat på länge, men får väl se när han kommer igång igen. Vad har du för några framtidsplaner då? Ja du, komma så långt som möjligt. Kommer ifrån Sverige i alla fall, hoppas jag. Är det redan nästa år lite EM-VM? Jag vet inte om jag har pengar till det, men har vi det så åker jag gärna ut och kör. Vad är det roligaste förutom enduro då? Ja du, det finns nog inget bättre än enduro. Du frågar någon, vem var snabbast av de här ynglingarna som står här? Ja, det är frågan. Inte här. Kan det vara någon av dem där på? Vadå? Som var snabbast? Nej, jag tror inte. Jag tror inte jag. Ja, inte idag. Nej, men det har gått bra. Jag kom 3 idag tror jag. Jag kom 3 totalt och 4 inför tävlingen. Du måste sätta en skrubb på sträcka 4. Du har tävlat idag? Ja. Hur var det? Ja. Hur gick det? Det gick ganska bra vad jag tyckte, men... Placering? 1. Inga problem? Nej. Det gick rätt så bra vad jag tyckte. Har du kört mycket nu då? Ja. Jag har kört i 3,5 år snart, tror jag. Var bor du? I Mellanjö och Korsberga. Har du träningsmöjligheter där? Ja, vi har en bana hemma hos mig. Det finns ju en annan endurolegend där borta, Niklas Libner. Ja. Känner du han? Han är min granne. Pratar ni mycket enduro? Ja. Vad är störst enduro-idolen för dig då? Anders Eriksson, tror jag. Ska du bli lika bra som honom?
Ja, och Jesper Börjesson. Är tävlingar ofta för dig? Inte så ofta, men jag ska köra cross nästa vecka, nästa lördag. Vad är skillnaden på cross och enduro då? Cross är mer hopp. Det är inte läskigt med alla hopp? Lite grann, kanske om man flyger åt högt. Mekar du själv då? Pappa får sköta lite, men jag hjälper till ofta. Byter däck på? Ja, brukar jag göra så. Skitnöjd. Vad var det före start? Nervositet? Ja. Hur många poäng? 2 poäng efter. Vad tänker man då inför start? Inga misstag bara. Gå i mål. Och din konkurrent där, han hade lite sämre tid än dig idag. Ja, han körde fast också. På 2 sträckor tror jag. Så jag tog in där. Har du drömt länge om den här guldmedaljen? Jag har inte gått runt och tänkt så mycket på det. För då blir man så spänd och då kraschar man bara bort det. Berätta lite vem du är och var du kommer ifrån då. Ja, jag kommer från Karlskoga då. Kalle. Började köra hoj när jag var 4. 3,5 ungefär. Kört väldigt mycket hoj. Det är tufft terräng där uppe i Karlskoga. Ja, det är väldigt stenigt och sånt där. Så det är det jag är bäst på. Hur gammal är du? Jag är född 97. Så jag har fyllt 14 i år. Är det dags att byta klass? Ja, jag är väldigt lång för 85 nu, så jag ska köra Husaberg nu under hösten, så får vi se om jag ska ha kvar den till nästa år eller om jag ska ha 22 till nästa år. Har du satt några större mål 10 år framåt? Ja, världsmästare är ju, siktar man ju alltid på mig. Tobias Karlsson! Ja, det var mycket Norrhammar där, tjej. Ja, det är bra. Alla kameror och sen så ropar vi hurra! Lite spårigt och geggigt. Men du har inte vurpat och fastnat? Ja, fastnat har gjort 2 gånger. En transport och en gång på sträcka 3. Hur är känslan vid starten där? Man är nervös? Ja, man är väldigt nervös och är lite pirrigt i magen. Känner att man ska ut och tävla igen. Det är riktigt god känsla. Har du kört på den här guldhjärnan? Ja, det är 2-3 år nu, tror jag. Bästa resultatet? Ja, det är lite svårt att säga. Men det är inte resultatet som är det viktigaste? Nej, det är kul mest. Känner du att du får bättre flyt efter hand? Ja, lite. Ibland och ibland får jag inte in flytet alls. Vad är det som är svårigheter? Det är mest när det är rötter och stubbigt och man fastnar hela tiden. Det är riktigt jobbigt. Det var retfullt det här, va? Ja. Du känner det här, 1 poäng. Ja, surt, men det är väl alla rättvist. Förra året körde du USA med? Ja. Är det skillnad? Tycker du att gå på större cykel?
mycket roligare körning och bättre. Det går bättre. Hur känns det att ha tagit hem segern? Det känns kul. Men marginalerna är inte stora? Nej, det skiljer några hundradelar. Vill du berätta om dig själv? Jag är från Avesta i Dalarna, 15 år. Kör en KTM 125. Nu började du köra? När jag var 11, ungefär. Hade du den här drömmen att du kunde vinna? Ja, det hade jag. Har det gått bra hela tiden för dig? Ja, det har väl gått uppåt hela tiden. Byter du klass? Ja, det är jag. 1003. Tror du han vädda? Nej, det tror jag inte. Hur är det en vecka för dig när det är säsong? Jag tränar lite fys och sen kör jag väl. Spela hockey. Ja. När det krockar blir det en dur jag kör. Hur var dagens bana? Det var lite blött på vissa ställen, men annars var det bra. Är du så trött? Ja. Vad ska du säga på skolan på måndag nu då? Ja, att jag vann. Kommer du ställa dig på katedern och bråla? Ja, precis. Bråla så att jag går ut.